Och nu, för alla er, gruvdriften! Polcirkeln, mina damer! Ja, om jag skulle ta av sig hörselskydden och ta och sjunga en stund. Va? Ja! Gällivaras frakter, jag knegat många gång. I bergets djupa schakt har jag korrat dagen lång. Men dessemellan garvat och strejkat för det. En trevlig tradition här på vårt LKAB. Ja, om jag sa det, om man skulle ta av sig hörselskyddet och sjunga en stund. Och medan vi så väntar på ny förhandlingsfas, vi går till Hotell Vassara och lyfter ett par glas. Sen går vi ut och letar efter folket från Rapport, för de är balla men Aktuellt ska hållas kort. Hej Sverige, så du skiter på det. Har i TV2 går vi och raggar brudar, och det ska ni förstå. Är inte alls så lätt, för de allra flesta har förflyttat sig till Stockholm. Det finns inte många kvar. Jo, jag sa det. Det är fan att de ska centralisera brudarna. Va? Och tillvaro sätta lite färg, så strejkar vi från strejken och går och bryter berg. Då hurrar LKAB och chefen smilar snäll, allt enligt vad som visas i TV Aktuellt. I TV Aktuellt. Gällivare-stilen, där man slänger damen lite hit och dit.